Branäs! Ja, men det står ju där. Den har vi det. Här har vi Branäs. Det måste vara ett av världens absolut högsta fjäll. Det finns hur mycket som helst för barna att göra. Så det är barnvänligt Branäs. Här har vi en bra parkering. Så. Ja, då var man här. Ska vi se, vad står det här? Vinnare 2007, 2008, 2009. Fattas än. Jag vet att de blev barnmästare även 2009. Men de här kan vi se. De där ser ju fina ut. Hur lång är på skidor du? Hur lång jag är? Ja, jag är ungefär så här. 2,20 eller något. Du, ni har inga hjälmar som inte fördärvar håret. Här har vi grejer. Hej, hej. Vi ska se, jag skulle ha... De är väl inte dumma. Du, håller dessa i fart för över 150 km i timmen? Ja, då står jag här. Vi är en av de stora attraktionerna här uppe i Branäs. Det här väldiga snurrande hjulet som tar små barn upp för backen där de sedan kan glida nerför i en otrolig hastighet. Jag ska bara kontrollera att allting fungerar här. Ja, jag tycker det ser bra ut det mesta här. Jag tycker nog att det mesta verkar fungera här. Bekymmer? Nej. Jag bara kontrollerar maskinerna så att jag tycker man ska göra det varje dag så att det inte är någon fara med dem så att inte barnen skadar sig. Ja. Och det är Kurt Olsson i en av attraktionerna, karusellen kallar vi den, här uppe i Branäs. Nu har vi kommit fram till en väldigt intressant sak. Man kan väl säga att denna backen är lite brant för mig. Eller ja, inte för brant för mig, för jag kan ju klara det. Men det är en massa andra människor som tycker att det är lite för brant. Ja, ni ser själva. Där står det en snövespa. Och ja, jag tänkte helt enkelt låna den och åka iväg upp och platta ner marken så mycket jag kan göra. Så där ja. Då fick vi igång den. Men Kurt, vad har du ställt till med nu? Äh? Det får du inte vara. Det är lite farligt det här. Och i syn, jag var, tyckte jag hade kommit en bra bit på väg här, men ja. Nu är vi på vid starten för Branäsbrännet. Det heter de största skidtävlingarna i världen. Man brukar kalla det lilla Haningkamren. Det är ungefär samma stup som ni ser. Om vi går fram till kanten här, om ni går fram här och tittar ner. Ner för den vansinniga stupet. Där kommer folk att kasta sig ut på skidor. Se, hej, får jag fråga dig. Ska du åka ner för denna stora backe? Ja. Det gör du. Ska tävla i Branäsbrännet. Mm. Är det första gången du tävlar i Branäsbrännet? Nej. Nej, du har gjort det förut. Har det gått då? Bra. Det går bra, ni hör själva hur det låter. Ni kan se här borta, där de står färdiga åkarna att ge sig iväg. Och vi ska se. Och där går de sig iväg ner, för det var lite samma stupet. Ner, om ni tittar fram här, så ser ni alla fyra åkarna som rålar ner. I ungefär 200 km i timmen har de ner för backen här. Ja, och nu tävlingen fortsätter här. Oj, titta här, här kommer något kusligt. Hej, din gamle björnbuse, vad håller du på med? Bor du här uppe eller hur? Alltså där uppe bor du. Och är du här för att skämma små barn eller varför är du här? Krama små barn, är det det du gör när man råkar på det här? Ja, det ser ni. Han är inte så farlig som man skulle kunna tro när man ser honom. Här står jag nu. Man kan säga att jag står i själva hjärtat av hela Branäs. Själva gondolliften som susar förbi här ute i små vagnar. Det är himla spännande. Fruktansvärt. Och här är själva den stora kontrollpanelen. Där man då kan stoppa, där man kan göra saker, man kan lyssna av, man kan göra det mesta med denna dator som står bakom mig. Nu ska jag inte röra så mycket. Kurt, hej. Vad har du gjort nu? Gondolerna stannar. Nå, har du tryckt på någon knapp? Nej, jag har inte tryckt på några knappar. Jag kan öppna här, ser du. Om du har en skruvmejsel och en skiftnyckel så kan jag ordna alltihop det där. Nu ser, nu kommer jag inte riktigt ihåg vilken... försök hålla in den blåa till du får det från den andra där. Ja! Nu går den igång här igen. Och så ska du, tack för lånet för skruvmejseln här. Då är vi klara, så ska vi gå och titta på nästa sak. Spännande det här i Branäs. Det var spännande i gondolrummet där. Nu ska jag gå och testa ett underbart matställe här, brant här i Branäs. Med jättegod mat och äta lunch. Jag tänkte göra det nu, så häng med bara så ska vi testa maten också här.
Nej, men vad är detta? Uno Svenningsson, vad i all sin dag är du också i Branäs? Hallå! Hej! Det var länge sedan. Ja, det var länge sedan. Är du här och åker skidor eller sjunger du också? Båda åker. Vi ska spela i ladan i kväll. Det är sånt de bjuder på här, underhållning, alltså här uppe i Branäs. Jajamän.